säger en mamma här. Nej. Och vad säger du? Det säger jag och håller med om verkligen. Alltså, det här är en utveckling som har skett i våran tid i världen. Den kommer aldrig gå att stoppa eller backa på. Och det finns massor med fördelar med den. För vuxna och för barn. Men det finns också förstås, som det alltid gör då, baksidor på det. Och problem med det som har börjat komma först nu. Så att vi kan identifiera problem för barn i den här världen. Vad tycker du är de främsta problemen då för barnen? Ja, det är volymen på tiden framför de här olika typerna av skärmar som barnen, där barnen kommer in i. Om det blir för mycket stimulans från det hållet så kommer det att utvecklas en beroende reaktion i hjärnan. Precis som det gör på alla såna här typer av besattheter. Så barnen fastnar i det här och mår dåligt av det här. Och stänger man av så får de panikreaktioner. Och får de inte av sin telefon, ungdomarna, så mår de riktigt dåligt. Alltså fysiologiskt, de får ångest och hjärtklappning och kallsvettning och klarar inte av att inte vara med sin telefon. Då har man hamnat på en beroende sida. Och då blir det ett jättestort problem. Kina har utnämnt det här till det största hälsoproblemet för unga pojkar i sitt land. Vad innebär det för tid då? Ja, när det gäller tid då, så finns det faktiskt äntligen en studie på det som har tittat. Som är, där, när de fick statistiskt signifikanta resultat, och den kommer från Oxford. Och där har de valt ut barn, 5000 barn, hälften flickor, hälften pojkar, mellan 10 och 15 år. Och då har de låtit dem spela på sitt sätt, och de har blivit intervjuade om sina vanor och hur de ser på saker och ting. Och sen har de delat upp barnen i skärmtidsgrupper. Så de som spelar en timme eller under om dagen, de hade gjort påtagliga vinster av att de spelade jämfört med människor som spelade betydligt mer än de gjorde. De kunde se att de hade en annan social säkerhet och var intresserade av socialt samspel med människor. De tyckte själva att de var mycket mindre hyperaktiva och stressade. De upplevde att de kunde lösa problem lite lättare och att de hade lättare i vänskaper, inte så mycket trubbel i relationer och sådär. Det var vad de kände, och att de kunde säga så här: jag är nöjd med mitt liv i högre utsträckning än barn som spelade mer än 3 timmar. Men då handlar det om spel, för jag tänker så här, man använder ju ofta så här iPad i skolan idag. Mm. Kan man räkna in, alltså den tiden är ju ganska, då ska tänka, de får sitta en timme framför, och vissa är ju så här mattespel och det är vissa olika saker, och sen när de kommer hem, Vad ska man göra då? Ska inte barnen få... Jag bygger skolan på skärmtid, så får man väl helt enkelt bestämma sig för att detta är i kontrollerad form med tidsbegränsningar, ämnesvalet, inte barnets och så vidare och så vidare. Så att då, där får man väl tänka på det på ett annat sätt helt enkelt. Och det avbryts ju hela tiden. Det är ju någonting som inte pågår i 7 timmar eller 6 timmar, utan det, som till exempel spel kan Och där är det annorlunda då, att man avbryter den, att man sitter... Du menar att det är den tiden de sitter i sträck? I sträck. Jag tänkte bara säga, förra veckan så var ju Gustav Fridolin här, vår skolminister. Ja. Och du reagerade ganska starkt på det här med mobiltelefoner i skolan. Vi ska ta ett se från förra veckan. Hur kan skolan tillåta mobiltelefoner i skolan? Det är för mig ett absolut overkligt tillstånd. Vad behöver de dem till? Alltså, de kommer ju behöva använda dem. Så att sen, så jag tror kanske snarare att jobba med hur man ska använda det. Nej, men jag lärde mig att sköta en hjärt-lungmaskin, Gustav, när jag var i 25-årsåldern. Det gick bra att vänta till det, kan jag säga. Du är väldigt tydlig i alla fall. Vad du tänker. Men just det här med mobiltelefoner i skolan, menar du då att användning av mobiltelefoner eller att de får ta med dem överhuvudtaget? Risken för missbruk av i socialt samspel med telefoner och Instagram till exempel. Där man av grupptrycket, man måste förstå det, att tonåringar och ungdomar och lite halvstora barn, de står under ett kolossalt grupptryck när de är med sina kompisar. Så världens snällaste tjej hemma kan plötsligt på skolgården få grupptrycket av att skicka ett vidrigt sms-meddelande eller ett Instagram-meddelande till en kompis som står där borta om hur hon ser ut och hur ful och dum hon är. Det är ett fantastiskt mobbinginstrument. Och vad är vikten av telefoner i skolan? Vad är vikten med det? Det kan jag inte se. Jag kan inte förstå det. Du kommer kunna sitta vid chatten, varaspuls.se, och svara på massa frågor. Jag tänkte bara att innan vi går vidare så ska du få... Vi har en liten lista här på tips hur vi ska... Ja. För det är ganska svårt som föräldrar att sätta det här stoppet och man blir osams med barnen. Och, Men det kan man säga återigen. Det här finns. Skaffa er regler. Kom här överens. Har vi dem. De vuxna människorna. Ja. Avtal om var, när, hur och hur Just länge. Precis. Och avtal betyder att vuxna människorna hemma sätter sig med ungarna och fattar ett beslut utifrån föräldrarnas kunskap och ansvar runt barnets hälsa. Mm. Och säger så här mycket blir det och här blir det.
Okej, okay. Och titta efter åldersmärkning på spel och appen. Ja, det är det nya nu som kommer precis. Idag har det publicerats information om att nu kommer alla spel och appar åldersmärkas från de här stora servrarna som kommer att gå ut. Ja. Och sen så var det nummer 3, hitta sammanfattning av spelets innehåll eller spela själv först. Allra helst sätter ni att spela igenom ett spel som du tänker ge till din unge så att du vet precis vad det innehåller. Gud vad man får dåligt samvete nu att man inte har gjort också, det. Det är det där med skuldkänslan, då blir man en bättre människa man gör det nästa gång. Ja, jag vet. Ja, men det blir jättebra. Och sen hade vi 2 stycken till lite snabbt. Online-spel kan innehålla åldersmärkning. Ja, online-spel ändrar sig efter spelgånget och inträde av nya människor så man får kolla upp vad som händer. Uppmana barnen att aldrig lämna personuppgifter. Ja. Det är en bovdrama. Sina telefoner till exempel. Och ni vet väl, idag har väl alla människor hört talas om allt det här förtrycket på nätet. Mm. Det här är ju ett jättespännande ämne. Du sitter vid chatten, vardagspuls.se. Så kommer vi tillbaka till dig lite senare. Nu, vi ska ta en liten kort paus när vi är